Ja, specialistfarmabolaget, investmentbolaget ska jag säga, Flerie är ner 15% idag på grund av att man omvandlar sina stamaktier till C-aktier inom sitt inlösenprogram, och vi undrar varför backar aktien så här mycket? Är det befogat? Vi har med oss Ted Fjällman, vd på Flerie, och välkommen Ted. Tack, hej. Hej, vi måste reda ut vad är det som händer, varför backar aktien på den här nyheten? Ja, det var lite förvånande för oss också att den backar så mycket. Jag tror dock att det är temporärt. Jag tror i princip så hade väl många trott att de kunde lösa in alla sina aktier. Det är så att faktiskt 11% har ansökt om att lösa in aktier, 11% av aktierna ska jag säga, inte 11% av aktieägare. Men det är bara 5% som kan lösa in. Då är det så att man blir tillbakaskuren och då kan man inte, då får man inte lösa in alla sina aktier och därmed tjänar då kortsiktiga investerare inte lika mycket pengar. Alltså de som har köpt aktien bara för att lösa in tjänar inte lika mycket pengar och då troligtvis har de sålt då, de aktier som de inte kunde lösa in. Men jag kan konstatera att det är bara 6% eller närmare 7% faktiskt som har handlats idag. Alltså 7% av de aktier som inte kunde lösas in. Så jag sitter faktiskt rätt så lugn i båten. Och det här landar ju i att man endast har fått tilldelning på 45% av det man har sökt för. Har jag tolkat det rätt? Precis, så eftersom det är 11% och det är 5% som får det så det är 45% av det man har ansökt. 55% är alltså kvar, det vill säga man har de aktierna kvar i Flerie. Och är man då en kortsiktig aktieägare som inte vill hålla kvar i det tills till exempel vi har den här fondemissionen i maj som vi kanske borde ha varit tydligare med att berätta om, att det är faktiskt en stor förmån. De som inte kan hålla aktierna till i maj eller inte vill hålla aktierna till maj eller inte har förstått det här, de har väl börjat sälja då, antar jag. Precis, för det hela handlar ju om att det här är ert sista aktieinlösenprogram egentligen. Och då istället så kommer den här fondemissionen i maj som du nämner, och det är för att Thomas Eldered då inte tecknar innehav. Vill du berätta mer om vad det är som gäller och vad fondemissionen går ut på? Ja, så fondemissionen är ju någonting som Thomas Eldered och vi i ledningen har som en kompensation för att vi tar bort den här möjligheten att lösa in. Så det var faktiskt enhälligt beslutat på vårt årsmöte nu i torsdags att ta bort inlösenprogrammet. Så alla långsiktiga aktieägare tycker det är bättre att vi behåller pengar i bolaget och investerar det för att skapa värde långsiktigt än att vi betalar ut då varje år i ett inlösenprogram. Och vi provade det här inlösenprogrammet på grund av att vi hoppades att det skulle ta bort vår rabatt till NAV. Men det gjorde det inte, så nu har vi tagit bort det. Vi har haft väldigt mycket stöd från våra aktieägare, eller i princip enhälligt stöd då. Så, och vi vill ändå kompensera mindre aktieägare som kanske har tyckt jag köper Flerie-aktien för jag har den här möjligheten att lösa in. Så är man kvar till sin maj, de aktier som är kvar i maj, då får man alltså en extra aktie för varje 7 aktier som man äger. Och det får man just på grund som du sa att Thomas Eldered inte nyttjar den biten. Så det blir i princip en omfördelning mellan stor aktieägare och mindre eller alla andra aktieägare som är kvar då. Så jag tror att det är viktigt att folk förstår att den fondemissionen kommer. Det är viktigt för alla som kanske trodde att de kunde lösa in allt, att faktiskt det har vi tydligt kommunicerat att det var alltid en tröskel på 5% eller ett tak på 5% ska jag säga. Så egentligen borde man inte bli förvånad av detta, men uppenbarligen har några blivit det. Så den besvikelse som vissa upplever idag och skickar ut aktien, egentligen så borde de kanske fånga upp aktien i det här då med andra ord, eftersom det uppenbarligen då betyder att för varje 7 aktier så får de en extra aktie längre fram. Den här kommunikationen tänker jag, har den varit ute i skrift eller hur har ni förmedlat den? Har det bara varit i förbigående PM? Jag har själv missat den i stort sett nästintill. Ja, nej men vi har naturligtvis pressmeddelat om detta. Det är ju regulatorisk information och vi följer alla regelverk. Så vi har pressmeddelat om detta. Vi har också talat om det verbalt på olika platser, olika miljöer. Men uppenbarligen har vi inte varit tydliga nog för några.
Sen kan man ju säga att det kanske även för sådana som vet att fondemissionen kommer i maj. Det finns ju vissa, till exempel hedgefonder och andra som hedgar och köper aktier och kanske bara kan hålla en aktie i några veckor. Alltså till exempel en månad eller till och med 2 månader. Det är rätt lång tid för vissa sådana här kortsiktiga investerare. Så de kanske visste om allt det här men hade hoppats att mindre än 5% ansöker om inlösen. Men eftersom 11% sökte när bara 5% kan lösa in, så får ju de mindre helt enkelt. Och de kanske tjänar nog på det att de tycker att då kan jag sälja resten för ett billigare pris. Och det tycker jag naturligtvis är synd. Vi vill naturligtvis ha långsiktiga aktieägare som tror på vår portfölj. Det har ju haft väldigt fina framgångar på forskningsfronten. Har vi precis haft vårt årsmöte och Biotech Innovation Day där vi hade 5 bolag som var där. Du var ju där, Kelly. Exakt. Jag tycker att det var väldigt bra, både uppslutet kring publiken, många bra frågor och folk tyckte att oj, vilken innovation det finns i vår portfölj. Så är man långsiktig aktieägare, då har man nog förhoppningsvis förstått detta och sitter kvar. Och hur stor är denna fondemission i maj? Ja, så det är ju faktiskt att man för varje 7 aktier får en extra. Så det är inte något att det vi emitterar, ska jag säga, jag vet faktiskt inte exakt hur mycket det är offhand här, men det handlar alltså om betydligt mer än 50 miljoner kronor som växlar hand. Så det är en rejäl förbättring för de som är kvar. Man kan säga att om man får en extra aktie för varje 7 man har, då får man alltså en 1/8 gratis om man bara sitter kvar. För att nämna någonting mer, är det något mer som sticker ut tycker du som är värt nämna framåt kommande kvartal här för bolaget? Jo, det är mycket som händer. Det är kul på alla forskningsfronter. Vi har ju fler bolag som är i fas 2 nu med kliniska prövningar som ger effektdata. Men jag kan inte uttala mig om vilka som vi kommer att göra någon partnering med. Det vet vi inte själva ännu, men vi har många diskussioner i många av de här fas 2-bolagen. Det är naturligtvis dock tufft på marknaden. Det är också tufft på kommersiella sidan, alltså bolag som gör service för biotech-sektorn med oroligheterna i Mellanöstern som gör att inflationen går upp och räntorna går upp, så är det tufft på biotech-sidan. Men precis därför vill jag påpeka att nu och kvartalet framåt och många kvartal framåt så är det just på grund av de här emissionerna och att vi har sålt Lipum-aktier och så vidare till faktiskt en mycket mindre rabatt än man skulle tro, så har vi en otroligt fin war chest som man säger på engelska, eller krut i bössan. Så Flerie sitter i en sits där vi kan supportera våra bolag genom dessa forskningsmilstolpar och sen försöka göra pharma deals. Och där sitter vi faktiskt i betydligt bättre sits än väldigt många VC-fonder som har knappt kunnat resa pengar. Så jag är väldigt nöjd faktiskt, och därför känns det naturligtvis tråkigt när sånt som händer som i morse, när egentligen fundamenta ser väldigt bra ut. Apropå en annan sak som är precis som nu, ni har ju Toleransia som ni har plockat in, ni har även haft fusion med Lipum. Är detta fullskaligt integrerat nu? Finns det någonting mer att säga kring Lipum till exempel som är senast färdiga avslutet utav deal? Ja, som du säger, det är andra gången vi gör det nu. Jag tycker det är ett kreativt sätt vi har gjort att ta ett bolag från börsen och ge bolaget möjligheten att få privata investerare. I Toleransia som nu heter Bonsai så går projektet framåt. Vi har inte gjort en ny finansieringsrunda ännu, men det är flera intressanta diskussioner på gång. Och i Lipum så är vi nu som sagt klara då. Lipum är nu ett nytt bolag, ett 100% ägt privatbolag under Flerie. Där har vi faktiskt kunnat hitta finansiering så att vi kan köra full fart framåt med fas 2-programmet. Vi kommer såklart att fortsätta att leta medinvesterare även i Lipum som privatbolag, för det gör vi i alla våra bolag. Så vi kanske till och med inte behöver deploya så mycket som vi hade tänkt dessutom. Men vi har alltså nog stålar att göra det vi behöver göra i Lipum. Det man kan säga är att några har ju frågat varför har vi sålt Lipum-aktier? Och då kan jag bara säga att vi har sålt Lipum-aktier med betydligt mindre rabatt än vad vi hade behövt göra om vi hade gjort en emission. Hade vi gjort en vanlig emission, alltså en vanlig börsemission, då brukar man ha minst 10% rabatt i dessa tider. Det är ofta mer än så. Och vi har alltså sålt Lipum-aktier för mindre än 10% rabatt till Fleries börspris. Så vi tycker faktiskt att vi har gjort en väldigt bra sak både för Lipum
och långsiktiga aktieägare i Flerie. Positivt, det låter trevligt. Tack så mycket Ted för att du ställde upp med kort varsel här. Tack. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.